Ja, tjenare. Det är vinskjutne sheriffen. Är det inte lite mörkt här inne eller har vi fått... Vad är detta? Har vi fått solförmörkelse eller? Nej, men... Nej, vad dum. Jag har ju sol och så går på mig. Ja, ja. Hej, hej. Hej igen. Ja, det är jag. Ja, precis. Vad ska jag sagt att... jag känner mig till kropp och själ. Jag skulle nog säga stark, men jag känner mig väldigt bra. Jag har ju väldigt lång väg tillbaka nu och gå vad det gäller min andning. Men jag jobbar på det. Men det är jobbigt, kan jag lova. Fy fan, vad hemskt det är. Jag fick hem min rullator idag. En helt ny rullator. En röd. Med turbomotor. Och dubbla bromsskivor som inte kan bli helt överhetade. Turbon, det skulle vara jag. Ja, ni fattar ju själva. Det behövs varken skivor eller annat turbo. Jag ska börja på måndag och gå ut med den här runt huset än. Börja att träna mig, gå en liten bit, sätta mig och vila mig och så öka successivt. För att få in syre i luften, i kroppen, men i lungorna. För att de är inte riktigt som de ska vara. Inte jag heller, men jag har aldrig varit, men nu är det ändå värre. Men som sagt, jag ska börja träna mig i alla fall och... träna upp mig så jag får tillbaka orken och slippa de här andningsproblemen. Det är så jobbigt. Men å andra sidan, jag tar hellre det här och får leva vidare istället för att dö. För hur den är så är livet allt en kärt. Den saken är klar. Oavsett så är det verkligen en kärt. Och det har jag fått erfara nu. Som jag sa till min granne när jag pratade med nyss, att vi tar för givet varje dag när man är frisk. Man går ur sängen, man gör det man ska göra, pang, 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 inga problem. Tills den dagen det händer någonting som det händer mig. Då får man en väckarklocka och tänka efter att, ja, saker är inte så jävla självklara egentligen som man har för sig. Och det kanske behövs att sparka röven ibland och väckarklocka för att man ska vakna. Jag har fått det. Och jag har beställt mig också för en sak. Som jag sa tidigare, jag har druckit väldigt mycket vin. Men jag ska sluta med det helt och hållet. Jag kommer inte att dricka sprit, jag kommer inte att dricka alkoholhaltiga drycker överhuvudtaget. Ska jag dricka någonting så får det bli folköl. Alkoholfritt vin. Jag hade Kristina köpt hem när jag kom hem och en stor jättefin bukett med rosor. Jag ska visa den. Som stod på bordet när jag kom hem. Och till se så jag kan se den. Så. Den buketten rosor hade Kristina köpt till mig. När jag kom hem och stod på bordet. Och så hade hon då köpt en flaska vitt vin på Lidl. Alkoholfritt. Jag har aldrig vetat att de hade sånt. Men på den vägen är det. Och jag ska hålla mig den vägen. Jag ska sluta med alkoholen överhuvudtaget. Det skadar mer än det gör nytta. Så att man behöver inte det heller. Man måste inse det. Man måste komma till insikt själv. Ingen annan ska tala om det för dig. Och jag sa till mig själv att nu är det bra, nu räcker det. Man kan ha skoj ändå. Jag är väldigt glad i mig själv. Jag behöver inte alkohol för att bli glad och skoja och latcha och träffa folk. Jag har aldrig behövt det, men det har varit en skön känsla. Det blir lite lullig så, va? Det kan jag inte förneka. Men det är inget man behöver ha. Man kan ha kul ändå, men ibland kan det vara dumt att chansa kanske. Med risk att vara tjatig så vill jag återigen tacka er alla. Jag har tittat på kommentarerna som har vällt in på den sista videon. Jag vill krama er alla, men armarna räcker ju inte till som ni ser. Men ni måste känna den värmen och den kramen jag ger i alla fall, att
det är så otroligt det här. Jag har svårt att sätta ord på det och förstå att man kan få så många goda, härliga människor som vänner. Vi har ju aldrig träffat flerparten av oss fysiskt, men det behöver man inte göra. Man känner ju av varandra när man pratar och skriver och så vidare. Det räcker. Så att jag är så överväldigad och så glad att jag har er alla, ska ni veta. Underbart är det. Så att internet har ju en uppgift att fylla också. Det är inte bara skit och dynga, utan som YouTube då till exempel. Jag är väldigt glad att jag har min kanal tillbaka. Hade jag inte haft den, så jag har inte haft det heller. Så att jag är väldigt tacksam för detta. Och jag tackar för alla gåvor jag har fått och pengar som ni har hjälpt mig till min vårdkostnad då, som då kommer. Den har ju inte kommit ännu, räkningen, men den kommer ju väl snart. Och då har jag fått en del pengar till hjälp till detta då, va. Jag vet inte vad det kommer att landa på den här räkningen, men jag skulle tippa på 2,7 kanske någonting. Jag låg inne nästan 30 dagar och de påstår att det kostar 30, eller 100 kronor om dagen och ligger inne. Så vi kan väl säga 2,7 någonting. Men vi får se vad det landar. Jag vill tacka er alla i alla fall för bidrag jag har fått utav er via Christian på En Dag i Göteborg som har hållit i detta. Och en del har swishat privat till mig. Så att jag tackar er alla återigen. Och jag hoppas att ni mår bra allihopa och att ni inte åker på den här skiten, utan ta det vackert, tänk er för, använd munskydd, håll avstånd. Det gjorde inte jag förut, varken avstånd eller munskydd. Nu gör jag både och. Nu är jag väldigt försiktig och kommer att vara framöver också, naturligtvis. Jag låg här och funderade förut på, jag vet inte om någon vet om det här programmet är en vardagshjälte. För det har ju varit i Stockholm, vet jag, de har haft sådana här gala, en vardagshjälte. Jag undrar om det programmet finns kvar, är det någon som vet det? Och i så fall kan jag tala om det för mig. Det är två personer jag skulle vilja i så fall nominera till detta vardagshjälte. Det är inte säkert att de kommer med, men jag skulle i alla fall vilja nominera dem. Den ena, första då, det är Stefan från Fjärås. Absolut, nummer ett. Han räddade mitt liv. Nummer två, det är min kära granne Kristina här nere som själv har haft covid-19 och fortfarande inte riktigt frisk ifrån det. Hon jobbar 30-50% med att vara hemma och hon har ju mått jättedåligt hon också. Hon och hennes son har skött om mitt hem, mina barn, katterna alltså. Och hon är här uppe så precis som jag hemtjänst. Hon kommer upp med mat och lagar mat och håller på. Alltså det är helt otroligt. Jag fattar inte vilken människa hon är och hon orkar. De här två personerna skulle jag hemskt gärna vilja nominera till dagens hjälte, vardagshjälte. Så om någon vet det så ska jag skriva det till så fall man vet. Om någon som vet om programmet fortfarande existerar, det är ju inte säkert. Men gör det det, eller om någon som vet om det skulle komma, så ska jag skriva dit och nominera de här två. Men vi vet ju det än. Sen är ju dagen som den är. Jag går där hemma och lullar och går över på Anfors, så får jag sätta mig och vila mig och kela med katterna och ja, kolla på nätet lite grann. Jag blir så jävla trött också när jag sitter framför datorn. Jag har inte varit så trött förut och suttit framför datorn, men jag blir det när jag sitter en liten stund bara, så blir jag så trött. Och får stänga ner skiten och så och sätta mig och göra ingenting egentligen, bara vara. Så att så ser min vardag ut just nu i alla fall. Men jag tackar gode Gud i himlen. Jag är inte religiös, men jag gör det i alla fall, säger det, att jag tackar honom, gode Gud i himlen, att jag fick leva, fortsätta. Och tack på er alla andra också som har bett för mig och kämpat för mig. Jag finner inga ord hur värdefulla ni är. Och den värmen man får, det är helt otroligt. Men det är många med mig, så inte bara jag som har fått den här skiten. Det är många andra som ligger på sjukhus
på IVA och andra ställen också som är väldigt svårt sjuka. Jag tycker det är så synd om dessa människor. Jag tycker det är så fruktansvärt. Och det här jävla covid-19, den här skiten kunde vi varit utan. Men nu är det som det är, det är bara att försöka tänka sig för. Och inte gilla läget, men var försiktig. Jag tänker på alla andra som är drabbade också, som är ändå värre sjuka än vad jag har varit. Många har cancer, som också är en fruktansvärd sjukdom. Så det är många som har det svårt i samhället idag, väldigt svårt. Och jag tänker på alla de här uteliggarna som vi har här i Göteborg, i Stockholm och överallt. Vad gör den jävla idioten Röven åt detta? Inte ett jävla piss. Men han står där i tv och visar att han tar sin spruta. Det var väl synd att inte han tog fel spruta och gav han en giftspruta istället för handskapet. Så hade problemet varit löst. Men så blev det inte tyvärr. Men han gör ju ingenting åt sitt eget folk medan han fördärvar för oss. Och nu hörde jag på nyheterna på förut att den 1 augusti så ska de höja bensinpriset och dieselpriset med ett par kronor litern av vad det var. Det var jättetjusigt. Arbetarregering, ja. Folk ska kväsas. De ska inte ha några bilar. De ska tvingas köpa elbilar. Det är den här jävla svanhalsen Bolund. Ja. Alltså den jävla skulle man ta benen och dra och spränga runt med och slå huvudet i ett trä någonstans. Så det lämnar kroppen på den jäveln. Och den andra kärringen som är med Miljöpartiet, den efterträdaren där, hon är ju lika dum i huvudet, den jävla skatan. Vilket jävla parti, det är ju bara en jävla massa idioter som man vet. Det skulle varit en blöd fläck på lakanet allihopa, de här jävlarna i Miljöpartiet. De skulle aldrig komma till världen. Men nu har de gjort det och ställt till ett helvete. Men vi får se till att få väck dem fort som fan. Aldrig mer ger dem en chans att komma in igen. Och häxan, den röda hackspetten, hon vill bli statsminister. Den maktgalna jävla skatan. Har ni hört något så jävla idiotiskt? Herre jävla, ge en kvast och gå ut och sopa gator istället. Det är vad hon kan göra. Ja, och jag håller med Christer på Filippinerna. Jag lyssnar på honom också. Det ena idiotin efter det andra. Det tar aldrig slut heller. Aldrig. Ja, nej, jag behöver inte tala om det, för det vet ni lika bra som jag. Hur det ser ut här och hur det fortgår. Det är otroligt alltså att jag får hålla på så här. Men nu gör det det. Tack vare den idioten som sitter där och styr. Men hans dagar är väl räknade snart, hoppas jag. Om inte det blev valpusk och så vidare. Jag skulle önska att det blev BankID som gäller som legitimation när man röstar. Inget annat. Men det finns säkert folk som är duktiga på det och luras med det också. Puskarna som är datakunniga och så vidare. Så kan man säkert manipulera det också. Det skulle inte förvåna mig. Men nu ska jag inte vara en jävla dysterkvist här nu, utan nu ser vi framåt. Allihopa. Och som sagt, jag kommer inte att göra så många videor framöver så här tätt. Jag kände på att göra det nu, men jag får ta det i den takten jag känner att jag orkar göra det. Med dessa välvalda ord så vill jag önska alla allt gott. Var rädda om varandra. Håll avstånd och använd munskydd. Så hörs vi och ses vi. Alla, kram på er. Tjingeling.